Prata micken också. Hej! Tack för att ni har kommit ut här och velat lyssna på våra musik ikväll. Vi har två låtar kvar, så sitt gärna kvar. För några månader sedan så fick vi en uppgift av en lärare. Han sa att vi skulle skriva en låt som skulle produceras av en person i musikproduktion 2. Månaderna gick och 14 låtar spelades sedan upp i vårt hemklassrum precis där. Jag skrev också en låt och jag skulle jättegärna vilja spela upp den för er med mitt kära band Glittrig tröja på bas. Det heter vi alltså. Ja, tack så hemskt mycket för att ni kommit ut och jag hoppas ni njuter lika mycket som vi har kul på scen. Här är min låt, She Wants to Be. She moves in.